Närma en scenen, det blir trevligare så. Spring ner för trapporna, gör tumult, men ta hand också om varandra när det är där, så att det inte blir pling pling taxi till plåsterhuset. Det skulle vara tråkigt om det skedde. Jag vill att ni ger de som ni hörde i första akten en stor varm applåd, för de var fantastiska! Och nu ska ni få lika bra band till, fast inte sex den här gången. Nu ska ni få 7 band! Jo då, vi kastar in lite extra här i andra akten. Det ska alltid finnas lite bonus ju. En sån här grande final. Men jag tycker att vi kör igång med andra aktens första band. Även de har rötter i Trelleborg. Men hittade en kille från Svedalas... Svedala, ja! Yeah, represent! Nu är det helt tomt där idag. hitta en kille från Svedala. Han är med i bandet. Så nu har de skapat en kartell. Men inte vilken kartell som helst, utan den Skånska Funkkartellen! Ja då. Kan vi se lite händer upp i luften här? We'll be right back.
Skånska Funkkartellen. Det var en låt som handlar om att åtrö sig till en kvinna som inte riktigt vet vad hon sysslar med. Låten är rest. Där skruvas tempot upp. Intensiteten ökar. Det blir lite hetare. Men det gungar lite snabbare. Försök att dansa till dig. I'm sorry, I feel.